Kör det. Välkomna tillbaks lite. Oh my god, det där var det coolaste någonsin. Jäklar, vad hände där? Vi landade perfekt. Det där alltså. Donald Trump kommer skriva på Twitter om det där, hörni. Jag lovar. Och Mr. Bertil förtjänar en like för det där. För det där var mäktigt, hörni. Det där var fett mäktigt. Sen så körde jag in en stolpe efter det. Men förutom det så, nej, jag förtjänar. Det där var coolt. Det där var riktigt coolt. Det vi ska göra idag i alla fall är att vi ska, alltså helst av allt typ fortsätta köra den här bilen. För det är typ det coolaste någonsin. Men ni såg ju hur bra det var på stuntar ut. Det var ju mäktigt alltså. Det var ju på riktigt mäktigt. Kolla hur du frontalkrockade. Inte en skråma. En liten repa på höger dörr. Förutom det så är det helt okej. Gud vad galet, jäklar. Men det vi ska då, vi ska köpa en maffiabil. Vi ska utöka L22 maffian och köpa någon cool bil till L22 maffian. Och vi behöver någon cool mafioso bil alltså. Åh, det är rabatt på lyx. Har vi två stjärnor? Ringde inte jag läster? Eller är det, jaha, det kanske är Crescendo som har råkat få sig lite stjärnor. Det gör så, vi har ett HP kvar, jäklar alltså. Remove wanted, 0 sekunder. Ofta! Next request available in 0 sekunder. Man bara, nej, det vet jag. Det jag vill testa nu, det här kanske kan sluta illa, men jag vill ändå göra det. Jag vill testa att parkera vår bil på ett tryggt ställe. Så vi parkerar den här inne på vapen. Åh, jäklar! Okej, okay, så här. Vi parkerar bara bilen lite säkert här då. Välkomna in, mina vänner. Kolla, vi parkerar bilen där inne, LSE. Så... sådär, då har vi parkerat bilen här. Nu står vi tryggt och säkert. Och jäklar, vad är det som händer utanför? Är det en Phantom Wedge? Knugen är in. Oh my god, det här är Phantom Wedge. Vad händer? Är det någon som slänger i hållet bollet av? Han bara, putt, tjena, är det så? Det var bättre för. Alla höll upp sina lighters förut. Nu håller alla upp sina jäkla selfie-telefoner och Snapchat och allt. Är det en polis? Oh my god, stackar. Ja, men vi har i alla fall parkerat här inne. Så det jag tänkte vi ska göra är att vi ska köpa bil. Vi ska gå in, kolla vad för bil passar oss och vad för bil passar maffian. Vi behöver en fyrsitsig bil. Mitt krav är en Benefactor XLS. Ines Windsor. Ines Windsor är fyrasitsig. Den ser lite för lyxig. Den är nog mer så här maffiabossens bil, inte maffiabil liksom. Men Benefactor XLS. Det finns både armored och vanlig. En armored kostar 500, det är inte så tokigt. Det är så jag kan tänka, det är en bra maffiabil. Det är en riktigt bra maffiabil. Och där var det slut på vårt lilla säkra ställe. Vi hade ett mysigt säkert ställe. Okej, okay, och sen så finns det... det finns också... vad mer för coolt? Åh, Ines Carter Center. Ja, den här. Ja, lätt. Ja, spikat. Vad kostar den? 400 000. Vi tar den. Vi tar en sån i rosa och så målar vi om den. Amen, vad är... amen. Vi står och handlar bil, min vän. Måste du stå på Jokkmokks högsta berg och snipa oss liksom? Det är vi som blev så glada för att vi inte hittade bil vi ska köpa. Det är inte lätt där. Det är inte lätt att spela GTA, nej. Vad tror vi? Här har vi den. Rosa arm. Vi har, ja, vi tar, vi ska skottsäker bil. Det går att ha en vanlig, den är jättebillig då. Men vi ska skottsäker bil. Så att Office Crush 2. 400 000 spänn fattigare. Men vi kommer känna igen det. Tänk alla jobb vi kommer göra med de maffiga bilarna sen. Vi kommer känna igen det på nolltid. Får vi polis efter oss nu förresten? Ja, fyra stjärnor. Oh my god. Ja. Nej, så kan det gå nu. Vi sätter en waypoint hit att hoppas att han kör upp. Slammis, kommer du köra upp? Eller just det, vi måste ringa in vår bil också. Ja, som tänkte. Vi behöver ett tryggt ställe att parkera vår bil på. Vart är tryggt? Ja, jo, insidan av ammunition. Men vad hände, hörni? Granaten kom in. Tårarna började rinna. Och det var faktum. Bilen var sprängt. Men, ja. Kommer aldrig glömma den alltså. Kommer aldrig glömma den. Det finns en risk. Oh my god, stackars krugen! Han blev knuffad! Vad hemskt det såg ut! Ja, vi brinner. Vi brinner, det är bara bra ändå. Det är bara bra, för vi kommer ändå typ 50 000 på lite. Okej, okay. Det hade varit att det dött typ 3 sekunder senare. Eller bara lite senare, lite närmare huset. Men nu fick vi bort polisen i alla fall. Skönt. Ja, det är kaos. Ja, kolla, vi spanade nära. Ja, vad grymt hörni. Vad grymt. Då börjar vi röra oss mot vårt lilla garage. Vi ska pimpa bil. Jag är taggad. Maffiabil till L22 maffia behövs. Nya kläder behövs. Style. Accessories. Nej, jo. Nej, outfit här. Vilka du ska ha? Här, 2017. Nice, nu kör vi med här. Jugge maffia. Nej, men på riktigt, vi tar med kläder, det är bra.
Vart har vi snubben som snipar? Ska vi ringa en liten mugg efter honom som snipar oss innan? Det kan vi göra. Vi kan ringa Lamar. Alltså jag gillar 66 Dags bil. Det är faktiskt sjukt snyggt. Alltså såhär vit sultan med xenonlampor. Alltså såhär clean och snyggt bara. Vart har vi honom? Här. Okej, okay, nice. Vi har inte fått vår bil än va? Jag tror inte det. Vi har Tommy Snoke med en Ramcar. Den får vi akta oss för. Den är läskig. Den är läskig. Ramcar i GTA Online. Sjukt kul. Sjukt farligt och sjukt läskigt. Okej, vi går in. Your new car is sent in. Den kom precis. Vilken tur. Vilken jävla tur. Det är på våning 2 den står va? Den är röd. Den är lite rosa. Den är rött. What the fisk? Är det bara jag eller beställer inte vi en rosa? Jag är typ 99% säkert att beställa en rosa. Och han rånade honom! 10 000! Han fick och han rånade snubben 10 papp! Det där är... Det är grejer. Det är mycket som förtjänar like det här avsnittet. Dels vårt coola stund i början. Dels att Mr. Bertil är här. Dels att Regina precis smsar mig och jag ska svara på det. Och sen också att vi rånade snubben 10 papp. Alltså det är grejer. Armor. Åh, det är redan på 80%. Men det är ju sämst inte på 100%. Och så bromsar. På med bromsar, race brakes. Vi måste ha den här bilen snabbt. Vi ska fly från polisen. Vi behöver ha en snabb bil liksom. Headlights, xenolampor behöver kunna se coola ut. Neon ska vi inte ha. Vi ska ha en diskret, snabb som fan bil. Och det ska stå L22 på den. För det är jättedumt att ha sitt eget namn på en bil som man ska råna en bank. Så kan det gå. Men på riktigt, vi måste ha den här rosa. Det går inte att... Alltså liksom inte ha en rosa maffiabil. Jag vill åtminstone se hur det såg ut. Eller är det bara jag? Eller beställde inte vi den i rosa? Jag är helt seriös. Så här borde den ha sett ut. Så här borde den liksom ha sett ut. Varför såg den inte ut så här? Jag undrar det. Det är det jag undrar. Varför såg inte vår bil ut så här när vi beställde? Vi tog den i rosa. Vi borde fått det här magnifika mästerskapet levererat till vårt garage, eller hur? Det är vad jag tänker i alla fall. Det är vad jag tänker, men det fick vi inte. Och det är jag ledsen för. Men carbon black är inte tokigt. Graphite, anthracite black, black steel gillar jag. Black steel ska man köra på, vad tror du om det? Secondary moon, black steel. Ja, black steel är typ ljus interiör. Det är coolt, kan vi ändra om trim color? Oh, det kan man. Okej, okay, typ beige. Kräm. Bleach brown, sandy brown, straw brown. Inte riktigt va? Den här fast ljusare, sandy brown fast ljusare. Finns det ingen bra ljus interiör? Inte vit eller något, utan så här, inte... Brons är inte helt tokig, men lite ljusare än brons alltså. Satan i gatan, finns ingen bra. Nej. Då får vi väl köra på... Sandy brown då. Sandy brown eller bleach brown. Vi kör på bleach brown, men lite ljusare, men det blir bra. Och crew emblemet skippar vi. Suspension, vi sänker den rackabajsa. Transmission på med det. Turbo måste vi ha. Däcken väntar vi lite mer. Rutorna tonar vi i två steg gör vi. Och sen däck, vad ska vi för däck? Offroad. Ja, vi kör på offroad däck. De här fälgarna är faktiskt bra, de är inte stokiga, jag gillar dem. Så vi kör vidare på dem. Wheel-colored tires, tire enhancements. Bulletproof tires är redan på, de vet oss och känner oss. Och så sätter vi på svart rack för varför inte. Okej! Okay. Den blev cool. Den blev rätt cool alltså. Exit till brand. Då vi åker ut. Älskar de maffiabilen. Vi har en ny bil för maffia. Det är nice. Vi har många bra bilar för maffian alltså. Det känns bra tryggt hörni. Vad händer här ute? Vi glider bort härifrån lite diskret. Låtsas som ingenting. Och sen så går vi och tar en bounty. Jäklar, den här bilen var som att köra en båt alltså. What the fisk! Mannen! Mannen! Åh nej, vem är det? Åh, det är Crescendo. Åh jäklar, polar vi inte bort! Han tror, vänta, flögar. Crescendo, här är vi! Hallå, vi är inte i vårt kontor just nu. Han försöker se, nej, Tommy, ditt as. Tommy, jag kommer flögarna dig. Okej, jag blev flögan, det är straff nog. Vem som, har det någon fler till som skjuter flögan? Det blev förvirrad. Åh jäklar, vad dags, det heter det, på varje rasning också. Ja, ah, snygga bilar, snubben. Jag har aldrig gått fel med en vit bil och blått xenonlampor liksom. Okej. Vi kör hörni, med vår nya maffiabil. Kolla, vi får se om det pallar trycket. Det här är bra. Det är ändå en maffiabil, vi måste se till att den pallar trycket för alla galna heter som kommer vara. Och då är det nice att... Oh my god.
att den kan tålas att köras in i träd. Då vet vi det, den pallar trycket. Det är duktigt. Vi vet att den är snabb. Den är inte supersnabb, men den är snabb. Den pallar definitivt. Den har definitivt hastigheten som krävs alltså. Och den är tålig också. Den är tålig. Jag tar tillbaka det. Den här bilen är skit, den funkar. Vi kan inte ha den. Vi ska ha en L22 maffiabil, den måste kunna. Då kan den inte spränga sådär. Nej, nej. L22 maffiabilen var, det var ett dåligt köp. Det var en nice bil tills vi märkte att den inte var tålig. Vi har, ni ser, alltså. Vi kan inte ens lita på dem. Vi kan inte ens lita på liksom. Vart har vi bilen ska ringa? Contender. Vi kan inte ens lita på Slampile liksom. Han är inte med Crute liksom. Han är med Crute och han är på vänlistan. Vi kan inte lita på någon, ni fattar. Vi kan inte lita på någon. Så vi måste alltid vara redo för allt det värsta. Och den här bilen höll inte trycket. Den pallade inte pressen. Den gjorde inte det. Den pallade inte trycket. En bil som dock pallar trycket är vår andra L22-maffiga bil. Den här, vår Vapid Contender. Ni ser, den här bilen. Här snackar vi hastighet. What the fisk? What the fisk är det som händer? Vem är det som ska dö? Tommy, du ska dö. Någon måste dö. Tommy måste dö. På riktigt, det här. Vart? Va? Jag vill bara spela GTA. Ja. Men det är bra, vi får se vad våra bilar tål. Så det är ultimata testet. Det här är så här våra bilar kommer utsättas för sån här skit liksom. Det här är en vanlig dag med människor i GTA liksom. Så att då måste bilarna kunna ta det trycket. Vart har vi Tommy? Där är vi Tommy. Tommy, man, vart är vår bil? Hallå? Ajabaja. En bil som är viktig på våra maffiabil också. Vehicle access, passengers, abara. Vart har vi Tommy? Vi borde landa på den här va? Ja, då är vi okej. Här framme mobil, här framme mobil. Och där är Tommy. Tja Tommy. Och så blev vi slampajade! Slampajade ett svin igen! Han får aldrig nog alltså. Han får aldrig nog. Men det får vi. Det får vi definitivt. Vi får definitivt nog. Okej, vi ska hämta vår maffiabil alltså. Så att vår andra maffiabil, den höll inte måttet. Den höll sig inte. Vi får se ifall den här pallar trycket och spring till bilen. Vi blir skjutna från 17 håll. Kör. Maffiabilen till undsättning. Kör. Åh jäklar vad snabb den är. Jäklar, den här bilen är så snabb. Duck, hoppa in, vill han skjuts eller? Polar, hoppa in snabbt. Okej, han har, vill han skjuts, hoppa in. Kör. Vi måste bort därifrån. Vi måste bort från kaoset, det är sjukaste. Alltså, ni känner på den här bilen hur snabb den är va? Ni märker det, hoppas att ni gör det. För den här bilen är så äckligt jäkla snabb att det inte finns. Och den är grymt bra på att landa på taket. Den tar ett år att flippa över. Ja, det jobbar jag till det. Men den här bilen är verkligen, den är magnifik alltså. Den är magnifik. Tommy slog ditt svin! Jag kommer ihåg dig! Jäklar vad åkte. Tommy, vi måste ta hand om din bil också. Vi får inte lämna några bevis bakom oss. Inga bevis bakom. Akta dig knugen. Han klarar sig. Slampaj, är allt lugnt? Polan, vad tror du? Han manglar oss 17 gånger. Spräger vår maffiabil. Få mig att gråta. Nej, men det är klart allt är lugnt liksom. Nu gett jag. Men vi ska reparera bilen. Okej. Men jag är besviken. Vi spenderade typ 700 000 på maffiabil idag. Och sen så får vi reda på att den inte håller. Det var precis som de stjärna. Och sen får vi reda på att den inte håller trycket alltså. Den pallar inte trycket. En maffiabil måste kunna se människor på gatan och ramma skiten ur människan utan problem liksom. Det är ett krav som en maffiabil behöver. Den här maffiabilen kommer definitivt uppfylla det kravet alltså. Den uppfyller det kravet. Så vi går fram och gör test, krocktest. Krocktest, viktigt. Krocktest är viktigt med maffiabilar. Vi får se ifall den här bilen håller krocktestet som är framme. Vi har en snubbe. Det kommer full fart frontalkrock med crescendo. Kommer maffiabilen hålla det? Vi får se. Full fart frontalkrock med crescendo. Vad händer? Här har vi crescendo. Jäklar, den håller sig definitivt. Den här polisen flög till Jokkmokk och crescendo klarar sig dessutom också. Ja, det här är maffiabilen som vi behöver alltså. Så att
Jag gillar bland annat Maffebilen, den var snabb alltså. Den var snabb, den var inte samma snabbhet som den här bilen, men den hade ändå, den var ändå Speedy Gonzales alltså, vilket var nice. Men den här Rapid Contender, det är ingen som står sig mot den alltså. Det är Maffebilen för oss. Det är Maffebilen för oss. Det är nice grejer ni. Men avvänta hos det testet för att jag kan köra upp här för väggen, eller väggen, trapporna. Ja, det är klart det kan det. Kolla, kolla. Då åker man upp här och så springer man in här på Vangelico och bara rånar stället. I alla inne maffiabilar och sen så bara drar man så här. Maffiabilar, den pallar trycket alltså. Ni ser. Och så kan den bara köra in på bakåt och som ingenting liksom. Det här är vår bil för jobbet, bil för jobbet. Men hur kör man det, vänner? Det var fett kul att hitta GTA idag. Tråkigt med maffiabilar som inte höll trycket. Men annars så är den här maffiabilen rätt bil för jobbet. Så det är bra grejer. Hur kör vi? Glöm inte att like det, så sitt bästa av GTA online.